Den är helt absurd situation. Plötsligt så stormar 8 poliser in på bildäcket på färjan Betelöv och med dragna vapen skriker don't move till 2 killar i en röd Porsche. Jag förstår inte riktigt vad som händer, men samtidigt känns det fruktansvärt overkligt att jag ska vara med när Palmes mördare grips. Och jag är demokratisk socialist med stolthet och med glädje. Sveriges statsminister Olof Palme är död. Han sköts ikväll i centrala Stockholm. Olof Palme sköts ned i korsningen Tunnelgatan, Sveavägen och han dog senare på Sabbatsbergs sjukhus. Ja, den där natten, sista februari 1986, kommer de allra flesta ihåg vad de var och vad de gjorde när Sverige för ett kort tag stannade upp. Och lördagsmorgonens tidningssidor bekräftade Ekots extrasändning. Statsministern är mördad. Det var väldigt overkligt det första dygnet och lite, ska man säga, villrådigt. Ingen som riktigt förstod vad som skulle hända och varför och hur. Men så småningom så förstod man ju allvaret i det hela. Men vad Göran Stenberg aldrig kunnat ana är att han bara veckan senare som ensam fotograf ska få dokumentera några av de första gripandena i den då precis inledda Palmeutredningen. Det började med att polisen gick ut med en fantombild av mördaren. Det var en bild som föreställde en person som verkar till bo söder om Hamburg i princip. Och det bor rätt många. Så att jag tyckte det var rätt så svårt att se att ja, det här ser ut som alla andra ju, så att säga. Det var många som passade in på den bilden. Den 6 mars tar Göran färjan till Helsingör på väg till lottningen i Davids Cup, ett rätt enkelt nyhetsknäck. Han som alla andra passerar dem på grund av mordet extra insatta kontrollerna av samtliga som lämnar landet och noterar en röd Porsche. Det var en röd Porsche 944 Turbo och ganska ovanlig i Sverige då. Det fanns inga, jag har inte sett många, man har sett den på bild innan den här bilen. Och den stack ju ut i bilkan där på, när vi skulle köra på färjan. Så att, den la jag märke till och sen så parkerade de lite snett framför mig. Och då la jag märke till killarna också som satt i bilen att de var rätt snyggt klädda faktiskt. Alltså de hade pengar, det såg inte så. När man kör den bilen och agerar på det som de gjorde. Så att, men mer tänkte jag inte på det. Men det gör tulltjänstemännen som precis fått fantombilden i nävarna och i hamnen i Helsingör väntar ett stort polispådrag. Palmes mördare är ombord. På första parkett sitter Göran. Det var en riktig actionrulle. Jag minns en av polismännen kastade sig på motorhuven väldigt dramatiskt och med sitt vapen och siktar på föraren. De som rusar fram och skriker don't move och riktar sina vapen in i bilen. Så det var riktigt Clint Eastwood-nivå på detta. Det var en riktig sån polisfilm. Dels vill man försöka komma nära men samtidigt så känner man ju att det kanske inte ska vara för nära. Det är mycket vapen det viftas med mycket vapen och det är inte så, kan sluta hur som helst det här. Det är det första man tänker, men så jag håller mig ganska på 5-6 meters håll eller något, och så fotograferar jag det som händer. Men istället för att vända tillbaka till redaktionen med bilderna på personen som då misstänks vara Sveriges mest eftersökta väljer Göran att fortsätta till Köpenhamn och vara med på Davids Cup-lottningen. En sak är säker, så hade det aldrig gått till idag.
Idag hade det ju naturligtvis blivit en strid på kniven, för då hade det varit väldigt många som hade haft bilder, och alla de andra chaufförerna, lastbilschaufförer och personbilar, alla de hade ju filmat det här med sina telefoner och lagt ut det på nätet fort som. Och jag hade ju fått naturligtvis skicka direkt ifrån Helsingör. Jag hade förmodligen filmat med min iPhone och skickat den bilden. Så att det hade gått snabbt. Jag hade varit ute på 5 minuter det här. På eftermiddagen i Helsingör fångar även HDs reporter Kenny Lindqvist männen på bild när de förs från gamla polishuset till rätten. Senare på kvällen så släpps de utan någon som helst misstanke kvar om att vara gärningsmän. Men då har både Kennys och Görans bilder sålts i massor till media i hela norra Europa. Alla vill ju ha dem. Och vi sålde ju, det är den mest sålda bilden i Helsingborgs Dagblads tidning i historien.